Hej och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle köra lite My Summer Car. Så jag har inte fixat några pengar än. Så Ja, jag vet inte riktigt. Ja. Oj. Ja, nu verkar inte mikrofonen funka. Nej, nu funkar mikrofonen. För mig i alla fall. Ja. Det är lätt att vara fylla nu. Kanske inte att man pissar på golvet. Det är onsdag. Jag ska gå till våran granne. Hoppas han är hemma. Nej. Vad ska hända? Oj, ett paket. Till Gustav. Just det, jag ska ändå hit hämta moppen. Vad bra. En present till mig. Jag drog mitt paket och var det där. Och det landade upprätt. Det är bra. Vad är det som hände? Var det mitt paket nu där? Vad är det som händer? Lite svårt att köra moppe med ratt. Så där. Nu ska vi se vad det är
blir den här då? Okej, en bros, den ska vi inte ha. Pengar, det är bra. 1000 och en turbo. Den får vi spara någonstans. Om vi sätter dit den här nu. Vad är det som händer i det här spelet? Vart lag vi den nu då? Vår lilla turp här. Inte sätta på motorhuven för huvuden. Nej, men motorhuven. För att när vi ska sätta in motorn så är den i vägen för en... Vad var det? Och sen en svart. Måste färga de här också. Hur mycket el har den här? Alltså egentligen, jag förstår inte hur den här fungerar. Men... Nej, nu börjar vi. Vänta, jag ska ta bort ratten. Så att jag har lite plats. Plats. Och vi kan sänka er. Nej. Nu så. Nu. Nu är det bra. Fast jag hörs inte så jättebra. Men jag hoppas det här blir bra ändå. Vi kan göra det första man gör i alla fall. Det vet hur man gör. Jag har inte kört My Summer Car på typ ett år. Så...
vet knappt vad som finns. Vi behöver där. Det här är ett ganska skönt spel. Man kan ta det lugnt. Inte behöva tänka på så mycket. Ja, just det. Jag tror jag vet hur jag sätter i, eller bygger hela motorn och hela bilen också. Det är det jag, alltså, vilken storlek där på grejerna. Här då. Hade den här nyss. Så. Och sen det här också. Sen när vi är klara med bilen, då kommer det bli kul. Kanske inte när man dör, men jag hoppas man att man inte gör. Ska göra så att det direkt munnen nu. Nu hänger mikrofonen med. Block. Sätter den här och så skruvar vi.
Nu är micken jättenära munnen. Så nu kan jag Oj. Jag tänkte nu kan jag skrika. Men... Och om ni hör att det blåste till så blåste jag lite på micken. Som typ nu. Så, typ. Nu! Nu! Nej. Så, nu hörs det ingenting med Elion nu, men... Det här är inte så jättekul, men... Sen blir det kul. Ja, du... Jag tänkte klippa till när jag var klar med motorn, men jag tänkte att ni vill se också hur man bygger motorn. Och den andra delen av bilen. Så där. Vi kan sätta på den här nu. Vi ska sätta i den här. De här är jättesmå. Men det är skitsvårt. Så. Äntligen. Vilka bultar det här? Så där. Jag har bara typ tur nu när jag väljer bult.
har. Nu ska vi hämta den. Här. Först den här. Jag ska sitta i alla fall. Jag vet inte var det är. Här, ja. Egentligen ska den här sättas på innan. Okej, där ska den. Så. Kanske behöver ta bort den här först och sen sätta på den här. För att sen efter sätta på den. Och sen ska vara mindre.
Så nu är det direkt. Jag vet inte hur jag ska fixa det där. Och nu är jag jättetörstig, så jag går och dricker. Nu ringer den. Ringer. Orders. Okej. Jag åker inte. Det tar vi nästa video. Men då vet vi att saken har kommit som vi beställde. Men gud, jag verkar vara full. Ser ut som en större. Förlåt, jag andas så hårt eller högt. Jag kanske kan göra så att jag bygger klart bilen och så därefter åker jag och hämtar grejerna. Nu kan vi väl börja med andra sidan.
När vi är klar med motorn, det kommer bli roligare än det här. Det... Jag förstår att ni vill klicka på en annan video. Men det får ni göra om ni vill. Men jag blir ledsen. Och då kanske det blir roligare i de andra videorna. Och kommentera vad ska jag göra i My Summer Car. Eller påminn mig om någonting. Kanske säga att det är en ny uppdatering eller någonting sånt. Jag märkte när jag startade My Summer Car, märkte jag att det är en ny färg på golvet. En ny färg. Inte men... Så. Där! Nu är det direktsändning igen. Det är bra. Det är jättebra. Just, jag ska hämta tändstiften. Där är ett pack. Nu startar den. Det är jättebra. Där sätter vi den. Ska bara logga in av någon anledning.
Varför funkar det inte? Får ignorera det! Jag vet inte vad det var, men... Men herregud! Vänta! Ja, förlåt. För att jag har byggt lite mer. Eller vad man säger. Olycka, eller vad man säger. Eller inte olycka, olycka. Men... Eller olycka, om man tar bokstavligen. Olycka. Och nu ringer hon. Nej, men jag har fått... Det blir börja om hela avsnittet. Jag råkar stänga ner hela My Summer Cars. Så då spanas man där man sparade senast. Men nu har jag typ gjort allting. Ja. Och nu börjar det bli mycket här. Men ja. Nu tar vi... Hallå? Oj. Ja, men gud. Så, nu är det direkt sändning eller vad man säger igen. Det är bra. Det är bra. Vänta, vad har man den här till? Men nu har jag fixat allt och lite mer.
Vad säger jag? Varför kan jag inte? Varför kan jag inte sätta den här? Där har vi den, drive it here. Snart är vi klar med motorn. Så, fast det är fortfarande mycket kvar, men inte så jättemycket. Det är den här som ska på någonstans. Sitter bara där just nu, men det är den fuel pump. Där var den någonstans. Där ja. Vart ska vi sätta den här då? Men egentligen vi, eller jag är typ klar. Eller det här så det också lite smått. Om vi tar bort den först och sen sätter i den först så kanske det blir bra. Där. Här är den. Där. Vi ska i alla fall hämta. Så nu. Men alltså egentligen, vad är det som håller på glitchar? Som ni ser. Så. De bucklar.
Vi behöver där. Här om. Jag behöver det. Det är oljefilter, tror jag. Jag ska titta var den där bensinpumpen gick. Den gick dit. Okej, den behöver man inte. Det behöver man inte skruva. Just den här också. Den är typ 13 eller 12 eller vad det är. Just nu är den här. Klockan är nu 10. Om ni undrar. Hoppas vi kommer få igång den här. Det skulle vara jättekul. Som sagt, jag har inte fått igång den förr. Jag vet inte var är, men... Så, då var väl allt på själva motorn. Ja. Det är valt. Oj, nu kedjer. Men... Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon, så ses vi nästa gång. Danmed och hej då! Peace out.